Hej! Den här filmen handlar om uttal. I svenskan kan samma bokstav uttalas på olika sätt. Till exempel G kan uttalas som G och G kan uttalas som J. Först ska vi titta på hårda och mjuka vokaler. Svenskan har 9 vokaler. Några är hårda och några är mjuka. Här ser vi hårda vokaler. Alltså A, O, U och Å är hårda vokaler. Står G framför en hård vokal, då uttalas G som G. Här ser vi några exempel. G står framför hårda vokalen A. Alltså, det uttalas som gata. Här ser vi G som står för hårda vokalen Å och uttalas som gåta, gurka, god, gud, gul, golf, gammal, gå, golv, gaffel, garanti. Så här står G framför en hård vokal och då uttalas G som G. Är samma alltså. Om G står framför en mjuk vokal, alltså till exempel E eller I eller Y eller Ä eller Ö, då blir uttalet av G J. Här ser vi några exempel. G står framför mjuka vokalen Ö, alltså Göteborg. Här ser vi G framför mjuka vokalen I och då uttalas det som gissa. Ge, get, gymnasium, genom, gick, gillar, gäng, gärna, göra. Så G står framför en mjuk vokal och då uttalas G som J. Här ser vi bokstaven K. Om K står framför en hård vokal, då uttalas K som K. Det är exakt samma ljud. Så när K står framför A, O, U, Å uttalas det som K. Här har vi några exempel. K står framför hårda vokalen A, alltså katt. K står framför hårda vokalen U och det uttalas som kul. Kappa, ko, kål, kudde, kommer, kaffe, kolla, kan, kunna. Står K framför en hård vokal, då uttalas det på samma sätt, nämligen K. När K står framför en mjuk vokal, alltså E, I, Y,
ä, ö. Då uttalas k som sh. Här har vi några exempel. Här har vi k framför e, vilken är en mjuk vokal, och då uttalas det som kemi. Här har vi k framför mjuka vokalen i, och då uttalas det som Kina. Kyckling, köpa, känna, kyrka, kilo, köra, kär och keramik. Alltså står k framför en mjuk vokal, då uttalas k som sh. Här har vi sk. Om sk står framför en hård vokal, alltså a, o, u och å, då uttalas sk som sk. Samma alltså. Här ser vi några exempel. Sk står framför hårda vokalen a, då uttalar vi det som ska. Skala. Här ser vi sk framför hårda vokalen o, och då uttalas det som skola, skål, skog, skatt, skuld, skor, skåp, skum, skura. Alltså står sk framför en hård vokal, då uttalas det som sk. Står sk framför mjuka vokalerna e, i, y, ä eller ö, då uttalas sk som sh. Här ser vi några exempel. Här ser vi sk framför mjuka vokalen ö, och då uttalas det som sjuksköterska. Skepp, skina, skylla, skära, sked, skidor, skynda. Det här ljudet kan uttalas på två olika sätt som sh. Och det här ljudet är lite längre bak i munnen. Sh. Och det kan uttalas som sh. Ska vi se. Här har vi sjuksköterska, skepp, skina, skylla, skära, sked, skidor och skynda. Har vi sk framför en mjuk vokal, då kan det uttalas på två olika sätt, som sh och som sh. Här ser vi olika bokstavskombinationer, och de här kombinationerna, de uttalas på ett visst sätt. Här har vi t, j, och det uttalas som sh. Och nu kan det vara en hård eller en mjuk vokal. Det är inte så viktigt. Det viktigaste är om det är t, j, då uttalas det alltid som sh. Här har vi några exempel. 20,
tjej, tjena. Här ser vi r, s, och det uttalas som sh. Här har vi några exempel. I morse, Vänersborg, för sent och mars. S, s, h. Den här kombinationen uttalas som sh. Alltså duscha, bransch och affisch. Kombinationen sk, j uttalas på två olika sätt, nämligen sh och sh. Ska vi se. Skjorta, skjul, skjuta. Eller skjorta, skjul, skjuta. Alltså två olika sätt. Den här kombinationen st, j uttalas också på två olika sätt, nämligen sh och sh. Stjärna, stjäla, skälk. Eller stjärna, stjäla, skälk. Kombinationerna d, j, l, j, h, j och g, j uttalas som j. Alltså djur, djup, ljus, jul, jorda. Tittar vi på sista. S, h uttalas också på två sätt, nämligen sh och sh. Ska vi se. Chans, charm, champagne, champignon. Eller chans, charm, champagne, champignon. Så, nu har du lyssnat och tittat på flera olika uttalskombinationer. Det är inte lätt att få fram de här ljuden, så du behöver träna och träna. Lycka till! Hej då!